a speaker. Entrévåning. Polariserade en. Med fotoceller, jävla skit. Var den andra också det? Ja, mitten gissarna. Då kommer det nästa, då är det nästa på tur också tror jag. Det ser ut som att vara BPA-mod. Björn, det här är en lift och en kedjedriven hiss. Mm-hmm. Det är som den på Danderyd som vi såg. Är en större efterhand? Tydligen så är det det. Man kan se det tydligt här. Det är inte en tavla oss, våra två ramgör. Hur mycket väger det? Den klarar oss, det är inga oroligheter. Byggt 1991, C10-420. Vad heter det? Kör för knappar. Här kan man verkligen få klaustrofobi om man hastar. Det ska du tala om. Oj, jävlar. Vänta, tryck inte. Jävlar, vilken leveling! Ja, enfartsdrift. Motorerna sitter på taket och klättrar upp och ner kedjor. Hoppas inte att den... Är det dåliga kedjor, då brukar vi vibrera till ganska ordentligt. Har du klickat? Ja, jag tror att man har en sån där fångmekanism. Som ser till så att det inte åker långt för långt upp eller långt ner? Nej, en som öppnar här. Ja. Jag fick inte upp den från början. Tunga dörrar säkert. Jag tar nästa hiss, ja. Köp en rätta på oss då. Ska se om jag har en besiktning också. Jag tror. Vi får kolla här om jag är besiktad. Ja, nu är den. Nu är jag besiktad, ja. Ska vi se. Bygg 94. Samma klassiska fotoceller. Också ADX större. Let's go. Den här byggt när det var krav på lite högre krav inom EU. Shh.
påminner mig lite om Science System i Kista. Mm. Fast det här är ju klassiker som påminner att ha standard idag när de skriver årtalet liksom. Mm. Det här är ungefär grunden till vår standard vi har idag. Mm. De här knapparna är så härliga tycker jag. Samma lämning som han är med sig. Ska den här knappen visa avstängd eller? Kanske det. Eller så bara en placeholder. För upp och neråt? Nej, att det inte finns någon indikering bakom. Det här är en inlifter. Om det här är en inlifter, tror du bara att det andra var mottala också? Tror du verkligen att det var mottala om det här är en inlifter? För det här är en inlifter och de andra två var mottala. De har en helt annan konstruktion än den här. När du säger det, ja, det stämmer. Det ser man tydligt här när man kommer in i hisskorgen. Mansängstigen 07 C10567. Jag måste se något kolla. Den tillverkar 80. Nej, den här ska man inte gå efter. De små strålar. Det här är inlifter och modernisera koner på redan på 90-talet. Ja, den har börjat 2000-talet tror jag. Den har fler våningar jämfört med de andra. Mm-hmm. Fan, besiktad. Bara 5 månader sedan. Det luktar skit. Det luktar nymålat. Det luktar klor. Jävlar. Ska vi åka igen nu? Vad fan var det? Ja, vi åker ner igen. Det var låst. 2 stoppknappar. Är det skillnad om man går ut på den här sidan eller på den andra? Men nu för att nå en knapp överhuvudtaget. Får du inte ha fel det här socialtjänstbostäder? Då har jag haft tidigt problem med att folk rör till hissen. Det är nog från 92. Jag har sådana här knappar hemma i gula husen hänger. På vissa. Så får man säga att det är 1999. En sån här smalång. Så här röda. Ja, röda. I en av husen ska ha elpåliskmotor i våra bostäder. Men jag vet inte vilken av dem det är. Men den har sagt att den ska ha det. Jag tror inte att jag har mycket till. C10568. Stinker också rök och klor. Står vi inte där uppe i cellerna? Nej. Allt fan. Oljedags. Ska jag åka upp till högsta våningen med det här ljudet? Vi kör så. Det känns inte bra den här hissen. Dags att byta ut kedjorna kanske. Kanske dags att riva ut hela skiten och nytt istället. En mottala. Jag vill inte fasta den här skiten. Nu kommer... Mm.
Mycket finare lås dock. Prova öppna dörren bara. Så ser jag bara om den går igen. Se till så att den går igen innan du trycker. Yes. Den kan bli fast annars. Men fråga, styrs Hobo kommun av Moderaterna eller Socialdemokraterna? Jag har inget med gissningar. Jo, det har med det. För en sån ringer mer pengar på med våra gränser. Kolla smutsen här. Den är skitsmutsig. Mm. Herregud. Filma när vi åker upp här på den här motorn. När vi sitter, 17, de har bara suddat ute. Jag har inte fotostrålen på den sidan. Ja, det är låst. Ja, gott. Det känns ju fan som en DDR-hiss det här. Mm. Det är fel på ledningen. Kolla. Den fejlar lite där. Det är rätt schysst. Kolla. Det är någon gräns i alla fall. Får se hur den gör när vi åker neråt. Antingen är det att det var att vi vägde för mycket så att det tog lite. Här kan du säga. Här står det. Hans Josef Kronenberg. Det här är ju tysk. Ja, Kronenberglås. Aktiegeschäft. Let's go. Nu stänger. Jag tyckte på stoppknappen, det är därför att den stänger sig. Så här tjock är själva golvet. Lång ledning. Det är S3 på här. Vi sitter en skylt här. Var god och vänta tills vi ser någon botten innan vi öppnar dörren. Så är vi nära för den lilla tejpremsan. Nu har en fotocell här. Mot väggen här. Och han det gamla här nere också. Är det gamla här också? Mm. Det är gamla fotoceller där va? Ja. Då var den här... Kolla här, de är tätt här. Okej. Inte röra.
det är inte ens en talande hålsvis överhuvudtaget. Det är nog problem med styrningen. Jag rekommenderar inte att vi använder några stoppknappar. Ja, det är S3 är alltid sådär. För nu rörde jag faktiskt när hissen försökte starta och slåpa någon där. Nu startar om utan problem. Ja. Det tog bara 5 sekunder. Den är väl mjukare dock än de andra hissarna. Jag missade ju lite, jag failade ju lite med kodet där jag tryckte. Oj. Om vi hade nuddat fotoremsan här så hade vi definitivt fastnat i att det satt en lapp där som var där. Jag trodde att jag var totalt på bästa väg. Du bannade mig, oj oj. Same shit. Jag tror att den här blev borde se mig innan. Fan, jag skulle ha hört hur du klickade till i skåpet där. Du pratade över det, fan. Dålig koordinering. Går fortare lite än de andra, tycker jag. Den här pratar inte heller. Jag har inte ens en månsvisare heller. Det stod att den första månsvisaren just nu hade det. Den i mitten hade ju både och. Sitting in the front box. Kanske dags att byta ut kedjan och prata. Kolla här, den har ju besiktats bara för en månad sedan. Men det roligaste är att de har satt skyddet här. Det sa jag på andra. Jag ska bara kolla en sak. Jag är inte så nu. Vad fan, den ska sätta dekoret när jag gjorde det på första isen. Mm. Det kanske är lite olika. Beroende på vilken firmware S3 har. Det var konstigt. Den ska ju resetta styrningen när man trycker på stoppknappen. Det är säkerhet. De är väldigt unika i varje hiss här. Shh, inte prata om det. Yes. Jag går vidare. This elevator presented by Adde and Don here in the house. Oh, hej hej. Ja, heltäckande fotocell. Ja, heltäckande, modernserad. Ja, de satt dit efteråt bara. Eller? Vad står det här? ARX, FCU. Nej, men det är ditt satt efteråt. Ja, det är originaldörren. Det är ditt satt efteråt. Ja, det är originaldörren. Varför har man inte gjort det på andra hissen? Det är en fråga där. Jag tror originalstrålen gick sönder så att de har dit stöm istället. Mer. Som att han har lite brist på hydraulolja. Här ska vi säga Rosengård, Ivan Kohut, Åbohus, Aktiebolag, Kommunalrätt, Aktiebolag av Båstad eller Åbo kommun. Är du nöjd nu? Ja, jag är nöjd nu. Okay. Start som har knappt känns att den startar. Smooth start som har stått filmen i startsynken.
Titanic. Då ser du våning 1 där. Och nu har det varit klart. Det låter mycket den här viralhissen. Jag går vidare, ja. Den är klar av oss. Vi får vara lite försiktiga, de här är lite känsligare. Rosgården 12, 85, 142. Ja, så den här har åkt. I små lite närfokusällorna. Jag vet inte alls hur kål. Jävlar vad jag visar det. Det är ingen kåne. Är det här en inlift? Jag vet inte. Nej, det är en mottag då. Jag såg på en moment att det var en mottag då. Varför sa du ingenting då? Vad är det här? Bakgrund. Man ser ju tydligt. Man ser på mottaget när det är så. Det är byggt på linktalet. En mottal. Okej, nu åker jag. Det låter ju så fan som skit. Ja, men en gammal mottal. De gick ju på cykelkedjor då. Dörren glappade. Märkte du det eller? Jag vet inte, den låter mycket än de andra. Men alltså ett bättre dag än Lisa. Det ser upp från fokus. Den här då kone-leveling. Den har ju samma leveling. Du vet den här styrkan som finns i där jag bor. Ja. Det är ju samma ljud. Jo, men det är samma styr. De kör TMS 50 på de här gamla mottalarna. Tysk dörrsystem. Det här var inte roligt att hålla mig av. 73. Har jag en säng sen när du gick in? Let's go. Oj, är det vann? Kåren har inte bytt ut sitt telefonnummer. Mm. Så är väl på Stöders. Har du en enkel minne? Nej, den har flera minne. Kolla. TMS 50 kanske. Eller S3. Bokte hydraulisar som hade automatiska dörrar som inte hade flerminnessystem. Förvånar mig. Någonstans. Kunde läsa måste svara där. 24. Är vi på Rungården 007? Okej. Okay. Maxlast 325 kilo. Nu vibrerar hissen. Ja, nej. Vi går av. Ja, vi går av. Jävlar, och kolla här. Fällde med lämningen. Vi gör en likadant, men det är kolla. Den vibrerar lika mycket. Jävlar! Vi åker ut för ett litet studiet tidigare, så att jag lär skit mycket. Så här är bättre. Kolla där på larmknappen. Nej, den har haft roligt.
Det lät ju inte bättre. Annan frekvensomriktare. Vibrerar den här mer än henne ute så vill den gå ut i den. 825 kilo. Lite för mycket för att klara. Det är någon klottrare som bor i det här huset. Orkade precis att ta upp oss högst upp. Let's go down. Den blir inte så kraftig som den förra. Nej, den här verkar bra som den. Risken är ju när man åker ner och gör sådär så blir det att man kanske väger lite för mycket ibland. Mm. Det var risk för att vi kanske hade överviktigare än Issa. Sådär. Man kände det nu när det var allra längst ner att den började. Lämna inte det på bra.